God folk, välkomna ska ni vara till en helt ny video här på min kanal, och idag så ska vi ha någonting så ofantligt ovanligt som en tutorial. Välkommen till en liten tutorial här på min kanal, god folk. Det har jag nog aldrig haft förut, och anledningen till att vi ska ha det är för att det är så ofantligt många som undrar och frågar hur man får tag i en mystery box i Pokémon Go. Och jag har ju varit inne och touchat på det ämnet ett par gånger redan, och jag har väl ändå lite mer eller mindre visat hur man... Kanske inte fullt ut, men jag har väl, tycker att jag har berättat tillräckligt bra. Men det har jag uppenbarligen inte gjort, för det är jättemånga kommentarer som är: hur får man en mystery box? Vad ska jag göra? Kostar det pengar? Och etc. etc. Och gott folk, idag så ska ni få reda på hur man får en mystery box. Exakt hur man gör för att få det, så att det inte kan bli några misstag. Om det är så att ni inte har fått med er efter den här videon, då har ni bara helt enkelt inte lyssnat på videon eller sett på videon. Så se till att kolla noggrant nu, gott folk. Och så vill jag bara säga till alla nya som är här inne och kollar: hej, välkomna. Glöm inte att prenumerera så att ni inte missar nästa video. För det kommer videos nästan varje dag, tänkte säga. Men det kommer videos varje vecka i alla fall. Vi kan ju börja med det här då, gott folk. 1. Man måste ha ett Pokémon-konto. Ett sånt konto, jajamän, ett Pokémon-konto. Det är faktiskt så lätt att skaffa en mystery box i Pokémon Go att det är egentligen bara 3 saker som behövs. Det är Pokémon-kontot, det är ett Nintendo-konto och det är Pokémon Home-appen i telefonen. Och det som har varit lite problematiskt för folk att förstå är att Nintendo-kontot tror ju många kostar pengar, och det gör det ju inte. Det är ju helt gratis, typ att skapa ett konto. Och folk har ju trott att man behöver en Switch, och det behöver man ju inte. Man behöver inte en Switch överhuvudtaget. Så som sagt, hos folk, för det första behöver man ett Pokémon-konto. Congrats! Ni är klara med första steget i den här tutorialen. Tadam! Som nummer 2 då, gott folk, så skulle jag rekommendera att man går in och skaffar ett Nintendo-konto. Och nu kommer jag visa var man gör det och hur man går tillväga så att ni också kan göra det. Då går vi in på Nintendos hemsida som ser ut så här. Nintendo.com ser ni här uppe i vänster hörnet. Bra, då har ni kommit rätt. Sen trycker man på login och då kommer vi hit. Och här står det: har du redan ett konto, signa in. Och det har ni ju uppenbarligen inte, eftersom ni undrar, eller hur? Så då är vi den här då. Skapa ett Nintendo-konto. Create a Nintendo-account. Då gör vi det, för vi vill skapa ett konto. Sen är det ju så här att antingen så får ni välja om ni är under 15, och då är det ju här. Eller om ni är över 16, då är det här. Och då trycker jag på den för att jag är uppenbarligen över 16. Sen så kan man göra detta på ett superlätt sätt. Det är antingen om man har ett Google-konto, ett Facebook-konto eller ett Twitter-konto. Så kan man klicka på en av de här. Eller Apple då. Och signa in med hjälp utav de kontorna. Då är det bara ett par knapptryckningar. Men jag tänker att jag ska visa er hur man går tillväga. För när man inte har ett konto. Och egentligen behöver jag inte ens visa detta. Men eftersom jag förmodligen kommer få följdfrågor, så kan jag lika gärna visa mig en gång. Hela vägen. Vi väljer ett nickname här då. Vi säger Whippit123. 123 vill vi heta. Vi skriver in vår mailadress. Som ni inte ser nu såklart. Och vi skapar ett lösenord. Och då försöker vi skapa ett lösenord som är ganska säkert, gott folk. Och här nere skriver vi lösenordet igen. Sen skriver ni hur gamla ni är. Det är alltså året. Jag är född 84. Och sen tar ni er månad och dag här, gott folk. Månad. Och dag. Och här väljer ni då gender. Det är, vad är det ens på svenska? Skitsaksamma, det är nu äldre ifall ni är kille, tjej eller om ni inte vill svara. Nu är jag kille här, så att jag väljer kille. Och vart ni kommer ifrån. Sverige. Bra där, Sverige. Sen är det naturligtvis den här lilla checkrutan. Måste man ju checka i om man godkänner att man skapar ett konto. Om man har läst alla deras saker och sådana saker. Och jajamän, gott folk, självklart har gjort det. Så vi trycker på continue här. Då kommer de säga så här: vill du eller vill du inte ha mail ifrån Nintendo? Och jag vill inte ha mail från Nintendo. Så jag klickar på att jag inte vill ha mail. Trycker på confirm och register. Och här kommer då den här lilla rutan upp där det står verification code. Det är alltså de har skickat en kod till den mailadressen som du angav. Så då går du in på den mailadressen. Då skriver vi den där, trycker på verify och nu, gott folk. Nintendo account creation complete. Vårat Nintendo-konto är nu skapat. Very,
Very nice. Nu har ni ett Nintendo-konto. Det kostade inga pengar. Ni behövde inte ange någon PayPal, ingen visakort, ingenting. Det var helt gratis åt folk. Trycker vi på OK och så kommer vi vidare. Så, tada! Nu har vi ett Nintendo-konto. Då är den andra fasen i hur man får en mystery box avklarad. Väldigt, väldigt simpel egentligen, eller hur? Efter detta är gjort gott folk, då går vi in på telefonen. Och det här visade jag i en video en annan gång. Man går till Playbutiken. Man söker efter Pokémon Home. Man ser Pokémon Home där, för det står Pokémon Home där. Man klickar på Pokémon Home där. Och man installerar Pokémon. Nu har jag redan installerat Pokémon Home på den här appen. Eller på den här telefonen. Men jag kommer avinstallera det. Och så kommer jag göra om allting från början så att ni får se exakt hur det går till. Jag tänker att det är det absolut lättaste sättet att förstå hur man får en mystery box på. Så där, då laddar vi ner Pokémon Home. Det är inte stort alls faktiskt. 72 megabyte. Sen trycker vi på öppna. Sen trycker vi på tillåt. Bara när appen används. Tillåt. Tillåt. Alla de här sakerna är egentligen för att låta app. Alltså godkänna appen till att använda min telefon, min mikrofon på telefonen helt enkelt. Choose your language här. Nu finns det ju inte svenska för er som undrar, så då får det bli engelska. Sen så väljer vi vilket land vi kommer ifrån. Sverige. Sen så väljer vi hur gammal vi är. 84 här igen då. Trycker på next. Och jag agreear till samma sak här. Terms och agreements. Precis som det var på Nintendo-kontot. Jag trycker på next. Och men se till att, ifall ni är osäkra, så se till att läsa de sakerna innan. Och jag agreear här med. Nu kommer det som de flesta utav er kanske har varit lite så här. Men hur gör jag här då? Så här frågar de så här. Vill du connecta det med ditt Nintendo-konto? Och det vill vi ju göra såklart. För vi har ju precis skaffat ett Nintendo-konto. Så då klickar vi på link your account. Och sen kommer det lite blaha blaha. Det som de frågar egentligen här längst ner är du säker på att du vet vilket Nintendo-konto du ska koppla? Och ja, vi är säkra. Så vi klickar på ja. Och sen klickar vi på link your account. Och då, gott om folk om, kommer vi komma in till Nintendo. Och här, om ni gjorde det på det lätta sättet som jag sa, att ni hade ett Facebook, Google, Twitter eller Apple, så får ni upp rutor här längst nere. Nu gjorde inte vi det. Vi skapade ett konto från början. Då kommer vi alltså till den här menyn där vi ska skriva in vårat konto som vi precis skapade på Nintendo. Och då väljer vi den mailen som vi angav och lösenordet som vi angav. Och så signar vi in. Och då vill de veta vart alla trafikljus är, och det är där de är. Bra. Och helt plötsligt så har vi då länkat Pokémon Home med Nintendo. Nu frågar de så här, är det den första gången ni använder detta? Yes, det är den första gången. Visa lite mer, tack. Vi trycker på start för att starta. Och gud hjälper mig. Oak kommer prata så mycket nu, så vi bara klickar oss vidare. Sen måste vi döpa oss till någonting, så vi döper oss till Whippet. 1, 2, 3 här med. Bra, då har vi ett namn. Klicka på next, väljer en liten gubbe. Klicka på next, väljer, och sen står frågan så här, är du glad, är du tillräckligt nöjd med den här gubben som du har skapat? Ja, det är jag. Klickar vi på next, och sen snackar vi lite mer med Oak. Han berättar egentligen om hur det här med Pokémon Home funkar. Vi kommer ju inte använda Pokémon Home, jag väljer Charmander där. Enda anledningen att vi har Pokémon Home är för att kunna få en mystery box i Pokémon Go, eller hur? Vi vill inte ge Charmander ett nickname. Trycker på nej. Klicka vidare. Det är väldigt mycket snack här, gott folk. Men så fort vi är klara här så kan vi gå in i Pokémon. Sen vill de att vi ska ladda ner lite mer data. Så då gör vi det. Så. Trycker vi oss vidare bara så vi blir av med den här rutan. Och nu, gott folk. Nu är vi klara med Pokémon Home-appen. Alltså grejen är att jag visar i detalj nu. Det är kanske lite överflödigt för de flesta utav er. Men det är bara för att... Annars får jag 100 frågor om hur man skapar mystery boxes. Och det här är en tutorial på hur man gör det. Så då kan vi lika gärna gå in grundligt i hur man gör det. Nu gott folk, nu går vi in i Pokémon Go. Här har den, gott folk. Säg hej till Whippy Dips som det här kontot heter. Oj. Nu ska du få din absolut första mystery box, Whippy Dips. Har du skaffat Pokémon Home? Ja. Har du skaffat Nintendo-konto? Ja. Bra, för du har ett Pokémon-konto här. Då klickar vi på Pokémon-bollen. Går upp på settings. Och scrollar absolut längst ner. Och där nere så ser vi Pokémon Home. I mitten där.
Då klickar vi på Pokémon Home. Och då kommer den här lilla rackaren upp. Ja, helt korrekt. Vi ska signa in till vårt Nintendo-konto igen. Och eftersom den har sparat min information här, Whippet 123, så behöver vi bara skriva in lösenordet. Trycker på OK. Där så var vi insignade. Trycker på Agree. För vi håller ju naturligtvis med. Och så kommer vi tillbaka till Pokémon-happen. Det är nu vi får vår första mystery box. Och det är så här ni får er första mystery box. Tryck på Send Pokémon. Tryck på Continue. Och så kommer ni in till ert lilla Pokémon-konto på telefonen. Och här måste ni då välja en Pokémon att skicka över till Pokémon Home. Det räcker med en Pokémon, gott folk. Skickar man över en Pokémon så får man en mystery box. Skickar du över 10 Pokémon så får du också en mystery box. Så du får varken mer eller mindre mystery boxes bara för att du skickar över en eller 10. Så skicka över en Pokémon, det räcker gott och väl. Tryck på transport. Och nu kommer vi få våran mystery box. Jajamän, där har ni den. Mystery box is now available. Open the mystery box in your item bag for a mysterious effect. Okej, klickar vi på då. Done, klickar vi på då. X, klickar vi på då. Och så kommer vi ut ur den här menyn. Kan gå in i våran item bag. Och här nere så ser ni att vi har en mystery box. Tada! Så enkelt är det, gott folk. Så får man en mystery box i Pokémon Go. Det kostar ingenting. Man måste inte ha Nintendo Switch. Det är helt gratis och det är superlätt. Så var femte dag, tror jag det är. Var femte dag så kan ni göra den här processen. Ni bara skickar över en Pokémon till Pokémon Home. Så får ni en helt ny mystery box att öppna. Och när man öppnar en sån här mystery box, gott folk, så ser det ut så här. Kommer ut lite rök. Titt på den lilla rackaren. Och så kommer den lilla mystery boxen upp till höger här på skärmen. Och det börjar spåna. Det börjar ploppa fram Meltans, gott folk. Tadaan! Oj, det var fail. Tadaan! Och här har vi våran första Meltan på detta kontot, gott folk. Vill du bli min kompis, Meltan? Gotcha! Och det här var våran första Meltan. Åh, jäklar! First day streak, first catch of the day, first Pokémon, dubbel Pokémon XP, ny Pokémon i Pokédexen, 3800 XP för den catchen. Vad säger du det? Var den bra dock? Jag var den inte. Åh, den var inte helt fyskam. Så gott folk, och där poppar upp en Meltan till. Nice, nice, nice. Så det är det här ni kan göra nu, gott folk. Det är bara att sätta igång. Och med det sagt, nu lägger jag ut den här videon på en söndag så att ni får se den här. Imorgon, så om ni gör detta idag, så har ni idag på er. Och imorgon försvinner Shiny Meltan. Så ni har egentligen bara idag på er att göra detta. För att kunna få Shiny Meltan. För det är så att Shiny Meltan finns i spelet just nu, men försvinner på måndag morgon klockan 10. Och på efter måndag morgon klockan 10 så finns det fortfarande Meltans i de här, men inte Shiny Meltans. Så är det också sagt. Gott folk, hoppas ni tyckte om en tutorial i Pokémon Go. Det är den första, absolut första tutorialen jag gör i Pokémon Go. Jag hoppas att ni förstod den och att ni som inte har en mystery box faktiskt kan få en mystery box på ett väldigt lätt sätt nu. Om den här videon var på någon sorts, till någon sorts hjälp överhuvudtaget för er, så får ni jättegärna skriva en liten kommentar och lämna en fet tumme upp. Vi satsar på 1000 tummar i vanlig ordning. Sen får ni gärna följa kanalen också. För det kommer ju fler videos här. Så är det sagt. Ja, men det var rätt roligt faktiskt. Det var roligt att spela in en sån här video. Det må jag säga. Gott folk, sen har jag en webbshop också. För det är många som har frågat om jag har några sorts merch. Med typ t-shirts med mitt märke på och sådana saker. Och det har jag. Finns en länk i beskrivningen. Och här står jag och dansar någonstans. Där kanske. Ja. Så ser det ut när jag dansar. Åh, gud hjälp mig. Ja, så är det, gott folk. Det är ju om inte annat en lämplig present, eller hur? Julklapp. Tack för att ni kollade. Ha det gött nu. Hej.